Här är bluffannonserna som finansierar högerextrema sajter runt om i världen. Expressen kan nu avslöja en falsk annonsbyrå som förser högerpopulistiska sajter med annonser för bedrägerier. SD-politiken Kent Ekeroths sajt Samhällsnytt har haft annonserna under flera år. Och flera kända svenskar utnyttjar sig bluffarna. Och från Sverige går spåren till USA och Donald Trumps egen advokat.